Då ska vi se för vilka x-värden som funktionen här är växande. Och Jag tittar här på derivatans tecken och ser var någonstans jag har plustecken för derivatans tecken. Det har jag ju i det här området. Från där x är 0 till där x är 2. Där har jag ett plustecken. Så svar här då. Det måste vara i området att x är större är det lika med 0, men mindre är det lika med 2. Så där.